välkomna till sommarlov! Härmed har jag den stora äran att förklara sommarlovs rörelse invigd. All rörelse räknas. Vad häftigt. Lystring sommarskugga nummer 6. Är det här det bästa du har? Sommarlov! Här måste man vara professionell trollkarl för att kunna göra. Gå till snabbar! Väder Nils, hej! Så, hur ger det mig? Dags att avslöja sommarskuggan nummer 6. Det här känns bra! Men, yes! Bra! Oj, vad snabbt det var! Yeah, där gick han över mållinjen! Tack alla ni där hemma för att ni har rört er med oss hela...